tre mord samma tillvägagångssätt. Hur fan har det här gått till? Det finns saker i vårt äktenskap som kanske inte är så trevliga. Två mord som liknar varandra inte nödvändigtvis behöver hänga ihop. Du är inte särskilt samarbetsvillig, måste jag säga. Det kanske är för att du är så fruktansvärt oförskämd. Claire Stjärne, hur mycket du har att titta på henne? Tillräckligt. Hon har ju motiv, har du glömt det? Det är något i källaren. Vi ska inte hålla i rätten. Det är som är jävliga. Om vi skulle berätta vad som helst för vem som helst. Jag är väl för fan inte vem som helst.